Hej, hej. Tack ska du ha. Expressens chefredaktör jublar. Tidningen frikändes idag. Artiklarna om spelskandalen var inte förtal. God kväll. Övriga nyheter i Rapport. Bo Hammar kan göra comeback i riksdagen. Vänsterpartister i Småland och Skåne ger plats åt den avhoppade politiken. Slopa utbildningsradion, det föreslås idag, och både politiker och personal protesterar. Nytt chockbesked för svensk konfektionsindustri. Ytterligare 5000 jobb ska bort under 90-talet. Efter 7 månader kom han hem idag, Kuwaits härskare, till ett härjat land. Han kräver 100 miljarder dollar av Irak. Och här är svenska flottans nya stolthet, båten som inte syns på radar. Expressen vann alltså tryckfrihetsmålet i Stockholms tingsrätt. Juryns utslag blir en besvikelse för de 55 spelarna i Baltic, Boden och Västra Frölunda. De får inget skadestånd. Men Expressens chefredaktör firade med champagne.